Så, nu är det lördag morgon och dags att köra. Bilen är besiktad och klar. Jag och Hugo ska ta ett varv runt banan. Vi kollade lite på den igår, men vi ska kolla en sväng till. Och den ser riktigt bra ut med nya ombyggnationerna. Här är ju gamla startplattan då. Och så var ju första böj där borta. Men nu har man flyttat starten hit. Och gjort ny asfalt och grejer här. Så istället för att komma då därifrån så blir det där borta. Och det ser ju hur bra ut som helst. Lång asfaltstart här, långt och brett. Och istället för att första böj blev där nere så blir det liksom lite tidigare här. Kommer nog inte smälla lika hårt. Så här kommer man ut på långa rakan och där nere har de asfalthälten inte gjort som en velodromkurva. Ser det på allt ut, men jag vet inte om man kommer använda liksom själva ytterdelen där så mycket. Ser man, jag ser något. Så gamla asfalten ligger ju kvar på under den där liksom. Nu ska jag Hugo gena lite så vi går ner dit. Sen vi kommer ut här istället. Det här var ju ut på nytt varv så låg jag alltså alltid både till vänster här förut. Men nu går det in här till höger. Så lite skillnad där. Jag tycker de har gjort ett fantastiskt jobb faktiskt med banan. Det ser mycket, mycket bättre ut än vad man har gjort förut. Ja. Sanna, du ska inte köra dig innan. Jo. Du ser inte ut genom rutan. Nej, men det måste man väl inte göra? Nej, det är det ett krav? Nej, jag tror inte det. Nej, det är väl, man ska ju bara ha med sig en bil. Ja. Men alltså, vilken jobbig växelspak. Det är bara en pinne. Det gör väl ingen. Får alltid pinnar. Alltid ska jag sitta på en jävla pinne. Jag blir avsnitt. Och jag bortfäller. Nu kommer han. Kolla. Det där är någon sån här Matrix... Måste se lite cool ut. Ja. Yes, dags för hit nummer ett. Dags att köra fram. Känns bra. Det är rallydäck. Skulle fundera länge mellan rallydäck och slicks. Men vi provar Copirelli. Och startspår nummer 6 i första på den här nya startplattan. Får vi se vad det har att erbjuda. Nu kör vi. Kört, kändes väl helt okej. Fick en till helt okej start från yttern. Var mer bra, låg tvåa, tog alternativet varsitt varv och det var nästan att det gick vägen. Jag hade nog lite högre fart faktiskt runt banan.
Men dels blir man ju lite sinkad när han går alternativet. Man får ligga och avvakta och se vilket spår han ska ta, om han går vanligt eller om han går in. Och sen gjorde jag väl någon liten miss på sista varvet, annars kanske det hade gått. Nej, men det är för du håller igen. När jag går med, då ska han hälsa på alla. Ja, nu får du klippa bort. Nu ska vi se då, här gick det inte så bra. Trasigt, trasigt, trasigt och trasigt. Får vi mecka lite då? Får vi fart på det här snabbt igen? Men nu är tävlingen över. Varför det? Nej, men det är ju massa, det är 10 poäng imorgon. Ja, det är intensivt meckande här när man hoppar i motorn. Eller på motorn kanske man säger. Vad gör ni? Nu har jag bytt lite grejer. Vad bra. Så, Mao måste ha någon rekord på ett hit. Det är rätt galet. Ja, det är rätt bra jobbat. Ja. Nu funkar det. Snyggt jobbat. Två är kört. Det gick bra. Så har vi varit lite paus och nu är det igång igen. Det är en sandstorm. Snyggt tröja. Ja. Så ut i tredje snart då. Var hittar du den då? Så, vinst är sista med. Känns bra. Kommer på kvällsmäcka lite. Servon läcker ganska mycket och börjar bli lite osamarbetsvillig. Det är en slang här bak som är jättedålig här. Den har varit dålig länge, men nu har den börjat läcka mer och mer. Så nu får vi försöka åtgärda det. Älskling, vad är det för middag? Vi köpte i det här öltältet. Uppstyrtet av Harrys jävliga lite swishen i alla fall. Uh-huh. Och det är ju nice att det finns lite bärs och käk, men på riktigt, 179 spänn.
Det där är helt sjukt. Alltså du borde ju sagt nej när du såg lådan. Alltså, det var lite det är en förrätt. Men det är väl inte vad en förrätt kostar på en fin restaurang. Så. Ja. Det här är ju en fin restaurang i folkets sammanhang. Du tog rostbiff och potatissallad. Ja. Och jag tog någon kycklingpastasallad. Ja, det ingick ändå bestick också. Det var generöst. Och en liten servett. Mm. Så nu ska vi äta lite. Ja. Och sen får vi se vad som händer ikväll. Men exakt. Jättebra kört idag. Tack. Är du nöjd? Ja, men det är jag faktiskt. Bra. Lite spel. Ja, det går inget bra. Nej, för ingen av oss. Har man tur i folkris har man otur i spel, tror jag. Ja, men jag har ingen tur i folkris just nu. Nej. Nej, då har jag ingen bra svar. Nej. Men vi får se då vem som vinner. Ja, vi spelar alltså Skippo. Skippo. Det är ganska kul faktiskt. Ja, verkligen. Mm. Det är samma skapare som Uno. Exakt. Måste jag uppgradera till Uno. Ja, men det är jättekul. Rekommenderar. Mm. Sådär, nu har Mao beslagtagit Andreas väl använda shorts och ska göra någonting med dem. Så vi får se. Han som är så stolt. Det står ju nummer 11 på de här också, som han har idag på sin bil. Usch. Att du ens rör i dem. Ja, det är... Men du måste typ sätta dem på något tydligt ställe. Sådär, idéerna flödas. Vad kan man göra med shortsen? Jag är spänd på detta. Ja. Och för er som har missat storyn med shortsen så finns det tidigare vloggar. Men det här är alltså, vad ska man säga, Andreas fotbollskorpen shorts. Väl använda. Frågan är, vill ni ha dem här? Nej. Är du nöjd? Nej. Späck? Fast nej. Fast nej. Långt upp åt helvete skulle de vara. Kanske typ där uppe. Ja. Hade med en flaggstång. Okej. De står där borta. Jag tror inte de har sett någonting. Han vet ingenting. Sådär, nu ska vi kasta dem där. Och den som kommer närmast stenen som ligger typ där. Vinner. Ja, den. Kom igen nu, Andreas. Tänk på att jag har 22 år av hockey. Tänk på att jag har en dag av rugby. Nej, men jag såg inte. Vem är närmst? Det är frågan. Vilka vann? Var är det? Aja baja. Även den bästa gör det. Slaren. Jaha, här har vi en trevlig kväll i depån. Och det värsta av det värsta händer. Vi har haft inbrott i husbilen och det är stöldgods stulet, men det är uppfunnet och nu ska det tas tillbaka. Här är tjuvarna och här är mina vita byxor. Ordningen är återställd. Så, då är dag 2 igång. Bra, trevlig kväll igår. Bra att påhäng, det var ett kul öltält med livemusik och grejer, riktigt bra uppstyrt. Blev lite halvsent, kom i säng framåt 12. Idag startar de 09.30 och snart är det dags för mitt första hit. Bilen står klar, allt känns bra, så nu går vi till Janet.
Så, första heatet har du kört. Ja. Känns fortsättningsvis bra. Hårt start, kom ut som fyra. Jag slog av lite i första böjen när det blev trångt. Sen försvann det bilar vänster och höger och så var jag uppe i ledning plötsligt. Och då var det inga problem. Bilen fortsätter leverera. Händer ingenting mer än som behöver fixas. Utan det är bara att ta det lugnt här mellan heaten och vänta in det kommande regnet. De har släppt sista heatet här nu och nu blir det tufft. Det var mycket bra folk i sista heatet med väldigt höga poäng. Men jag har startat på ett så jag hoppas det är lite fördel. Och om beräkningarna stämmer, vilket de brukar göra, så ska den andra plats räcka till A-final. Så behöver inte ens vinna det. Men ja, det är som sagt, blir hårt. Vi får se hur det går. Så, dags för sista heatet då. Det är lite puls faktiskt. Det blir hårt det här. Jag brukar inte bli lite nervös, men nu känns det faktiskt. Men ja, nu kör vi. Sista heatet kört, omgången är klar. Delad första plats in i A-finalen. Heatet gick ju över förväntan. Jag trodde det skulle bli riktigt tufft, men jag satt i en start som var extremt bra. Klarade mina första böj och sen var det egentligen inget snack. Så det var skönt att få till den starten precis när den behövdes. Så vi får se om det blir spår 1 eller spår 2 i A-finalen. Jag står gärna kvar på ettan. Jag trivdes där inne även om det kan bli tight mot staketet i första böj. De andra har jag inte stenkoll på. 9-5 man ska åka damavfinal i alla fall. Men jag trodde han precis missade C-meren. Och sen har vi ju... Vi ska se. Henke åker C, Ma åker B. Malin körde sönder i sista. Hanna åker B. Och Göran är jag osäker på vad han åker. Om han åker något. Vi får ta reda på det. Så, lite lunchpaus innan finalerna. Vi återkommer. Jodå, Göran får åka C-final i veteran han med. Ja. Du är kort från han. Duktig. Duktig ut! Nej, det är bara. Här är tankning på full rulle. Henke ska ut och köra. Snyggt, Mau! Det är Sicke! Yay! Det där är inte dina, eller? Är det Henkes? Lägger in dem. Hur känns det, va? Du körde jättefint. Satan vad fint. Kolla med vilket nummer det är på era tid. Vadå, till lott? Ja. Det är att det blir tajt igen. Oj. Sådär, så går du ut och gör en mau nu. Ja. Nu tar du ut och vinner. Ingen press. Sitter det bra? Ja, det sitter enkelt.
Gick det bra? Nej. Nej? Topplagren har gått sönder på fjäderben. Nej, är det sant? När ska Hanna ut då? Nu! Vi är mycket här också. Är du taggad? Ja. Men vi ska hinna. Ja, det är tajt alltså. Fan. Har ni sagt till? Nej. Så där, Lasse gick och vann också. Så det är mycket mäckande överallt. Så det är kul. Nu verkar alla verkligen levela upp. Levela. Henke kom tvåa. Nu direkt så ska Mao ut. Tillsammans med Hanna Larsson och Sara Odell. Så det blir tajt. Nu är det bara fort kolla över bilen. Tokmäck här på Maos bil. Bra jobbat! Så nu åker Henke bort med bilen till Maus som är där borta. Hanna åker bort. Så vi hoppas att de hinner att det blir bra. Sara vann. Mao, var kom du? Fyra. Och Hanna blev ståendes. Thank you.
du kommer här. Jag tog lite bavlen. Jag vet inte om ni hör det, men det var ju så att många åkte fram med slicks och så kom ju det här. Och det är det. Niklas, Linus, Andreas, Jesper, Dennis, Linus. Här har ni smagit. Det är 477 nu på 83 bilar. Och som jag började så sa jag nummer 1 och nu kör jag på. Bil nummer 11, 5 bud. Ny ägare Jonas Pellene. Sådär då, dags att avsluta jävla videon. Ja, några dagar för sent. Ja, det tog några dagar för oss att redigera och avsluta den här videon. För vi har jobbat nu sista veckan och idag går vi på semester. Precis. Så vi har varit på Liandals slott. Ja. Igår till idag. Och ja, nu är det snart dags att åka upp till landet. Och du kör Ludvika imorgon. Mm. Mm. Vill du sammanfatta jävla någonting? Ja, men det var väl kul tycker jag. Nya bansträckningen var kanon. Alternativet var lite halvskumt, men annars var det jättebra. Men det kändes som att alternativspåret växte på folk när man pratade med dem under helgen. Ja, men det funkade. Ja. Så körde vi ut lite så det blev lite rakare där inne än bara hit som gick, tror jag. Okej. Ja. Och bilen? Bra. Kändes bra. Bilen funkade kanon. Mm. Finalen kom tyvärr en Volvo i vägen som inte kom fram. Mm. En Saab kom ju loss i starten och försvann. Ja. Och vi andra fick åka bakom en 240 ett par varv. Ja. Mm. Sen började bilen gå dåligt. Den dog och stängde av sig och gick och dog. Så det vet jag inte vad det var faktiskt. Jag vill inte kolla på. Nej. Sen blev vi om med bilen på bud. Men han hade två lappar med sig fram. Och det får man inte ha. Det har de ju släppt på många tävlingar och godkänt i alla fall. Men idag, ja, där var det stopp helt enkelt. Omdragning. Och så åkte de med hem. Ja, det roliga var att de sa Anders. Och då tänkte jag att nej. Jaha. Det är någon Anders som har fått det. Nej. Och så bara... Rönnlöv. Det är oftare Anders och Andreas på en lottedragning. Ja. Ja, den här kombin ska bara vara med oss. Mm. Och den strejkar alltid när det blir final. Ja, det är jättemärkligt. Det är de stannar. När skeppturna gick en kast och nu höll den också på att dumma sig lite i finalen. Det är märkligt. Ja. Jag tycker inte du ska vinna några mer finaler. Nej, den vill inte riktigt. Nej. Men nu ska du ha några timmar i garaget. Jag ska packa i ordning lite där inne. Och sen om någon timme åker vi till vårt landställe. Det låter ju perfekt tycker jag. Yes! Mm. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och missa inte nästa video från Ludvika. Då ska du dela med... Med Nettan. Igen. Igen. Mm. Yes! Så glöm inte att kolla på den videon. Nej. Hejdå! Hej.